Men våran underbara tjej som vi måste följa vidare, sista dagen på jobbet, hon slutade där i djur, det var sista hon gjorde med just djur, jättedöda björnen. Gick hon över till människor istället och hade något så här fråga doktorn-aktigt program som hon började jobba på. Då gick det så här. Det är många frågor vi vill ha svar på. Det vill jag försöka få svar på ostört, så att säga. Men personen i fråga är död. På vilket sätt har man konstaterat att han är död? Ja, han är död. Det är en läkare som har sagt det. Ja. Otroligt bra och viktigt att läkaren var till hands där och fick reda ut detta faktiskt med döden.